alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Jeg heter Filippa Brunberg Dunkert, og i dag så skal jeg, som resepterapi, vise dere fem stykker ulike matordninger som dere kan gjøre hjemme. Vanlige hjemmeordninger, helt enkelt. Jeg vil gjøre 10 repetisjoner ut av varje ordning, eller 30 sekunder. Og sen så gjør jeg hele varvet. Och sen så gör jag det vidare emellan, så gör jag tre varv. Så det blir som att sätta ett cirkelpass helt enkelt. Så är ni intresserade av att kolla på mina vanliga, så är det bara att fortsätta kolla. Det jag tänker göra är vanliga sit-ups. Nu lägger jag mig med fötterna ner mot marken. Så lägger jag mig ner. Jag brukar ha mina armar korsade på bröstet, men det är helt klart med bara på vad ni vill. Men jag tycker att vi tar mest av min hand här. Och sen så går jag upp. Då brukar jag ha mina händer under rumpan för att det får så ont i min svanskota annars, men det är helt bra att vara en. Så lägger jag mig lite halvt upp med mina vackerbrutor, så bara pendlar jag benen upp och ner. Och sen min sista övning så fokuserar jag lite mer på utsättningen från magen. Då lägger jag mig fötterna som vanlig sit-ups ner mot nacken. Händerna den här gången kommer jag bakom nacken. Eller bakom öronen ungefär så att de blir rakt ut. Och så jobbar jag med att möta höger armbåge mot vänster knä. Och sen tvärtom. Då ligger jag så här. Och jag har 10 stycken för varje ben. Så, det var alla mina matövningar som jag ville dela med mig av idag. Jag hoppas att ni tyckte om dem och kom att ta del av dem. Har ni några frågor om någon eller något önskemål om någon video, så kommentera dem nedanför, så ska jag se till att svara eller göra en ny video helt enkelt. Så vill ni se mer utav mig, så glöm inte att klicka på prenumerera kanalen nedanför, så ses vi förhoppningsvis i min nästa video. Hejdå!